Hej, välkomna till Farsta utegym. Från och med nu har jag tänkt att jag ska delge med en hel del tips om vad man kan göra ytterligare på dessa redskap som vi har på utegymmen. Dels gå igenom tekniken så man kan se när någon faktiskt gör övningen än det som är på, bara på en stillbild som är, finns vid redskapet. Hur man utför den övningen men också variationer. Det finns massor med olika övningar. Speciellt marklyft som vi ska gå igenom idag. Finns det en otrolig uppsjö av olika övningar som man kan tänkas göra. Det finns två olika vikter på dessa redskap och man kan ju testa och försöka börja med den som är lite lättare och lära sig tekniken först innan man tar den som är betydligt tyngre. Det finns ett läge där man hamnar någonstans mitt emellan, men hur ska jag gå vidare då? Jag gör jättemånga på den lätta, klarar inte riktigt av den tunga med bra teknik. Ett läge är att göra övningen lite långsammare. Då blir det tyngre. Eller att man sätter fast gummiband runt själva stången. Och står i gummibanden och kan få den med lite mera tyngd och hamna någonstans mitt emellan. Eller om man vill ha ännu tyngre på den tyngsta. Bästa annars är att man har med sig en träningspartner. Man byts av. Den ena håller emot lite grann eller hjälper till om man tycker att det är för tungt. Då kan man använda alla redskap. Och så ska det vara trevligt att träna med någon annan också. Men först låt oss titta på grundtekniken i marklyft då. Startpositionen behöver vara med händerna strax utanför medien så man har fritt rörelseområde här. Lite bredare med en axelbrett mellan fötterna. Försöka sitta ner i startläget. Låt mig visa här. Så, sitta ner med rumpan, stolt vid överkroppen. Härifrån röra sig i princip rakt upp. Det problemet som är många uppstår är att det är svårt, att det är lätt att slå i knäna i stången. Att knäna tar emot här och att det blir, man inte kan ta sig ner. Startpositionen i det övre läget, om man säger att det är lättare att starta övning härifrån, är att man ska kunna ha höften i bot här. Tycker man att det blir lite trångt kan man ge sig någon centimeter till längre bak. Men härifrån, sitta ner med rumpan. Då hamnar man i rätt position så att jag är lite lätt framåtlutad men jag är rak i ryggen men framåtlutad. Stolt bröstkorgen framåt. Blicken gärna åt det hållet då, om man inte pratar med någon som jag gör nu åt sidan. Och härifrån får man se hela kroppen ta sig upp i överläget. Många som jag tränar hamnar här, i den här positionen så är man på väg ner igen. Bak med axlarna, tydligt stolt. Men så här stolt att vi vill vara i vardag. Och så sitter vi ner därifrån. Och så tar vi oss rakt upp. Kroppen vill uppnå någon sorts jämnvikt här. Skulle jag vara på väg bak, då är kroppen på väg åt det hållet. Det går ju med det här redskapet. Men skulle man ju prova det med en vanlig skivstång så skulle man göra bakåt kullerbytta. Så vi försöker ha jämnvikt. Gå rakt upp, rakt ner. Då har vi ryggen i en bra position för att kunna göra övningen.